Det är så här att transportveckan på Elmia fortsätter med olika seminarium och vi har ju hållit på hela ända sedan i onsdags med olika seminarium. Vi kommer precis just nu att prata om hur hållbarhetsarbete i branschen ska löna sig. Imorgon är det ytterligare två seminarium och det första handlar om vem granskar när transporterna går över gränsen. Och det är en forskare som heter Henrik Sternberg som kommer hit då. Och senare imorgon så kommer det en debatt som diskuterar om det finns ett värde av ett svenskt transportsystem. En fråga man kan ställa sig. Men just nu har vi fredag och klockan är 2:30 och vi ska diskutera om hur lönsamhetsarbete kan löna sig i transportnäringen. För att analysera denna fråga så har vi bjudit in två politiker och det är Irene Oskarsson från Kristdemokraterna. Välkommen. Du kan få komma. Och det är Stina Bergström från Miljöpartiet som också har kommit hit. Välkomna hit. Tack. Toppen. Tackar. Toppen. Ni befinner, säger jag nu, 3 veckor före ett val. Mm. Ja, mitt uppe i en valrörelse alltså. Spännande. Jag förstår att ni har ett hett program. Jag tänker att vi gör så här, att vi ska förstås diskutera hållbarhet i branschen, eller lönsamhet i branschen, hållbarhetsarbete i branschen och hur det kan bli lönsamt. Men jag tänker att ni först ska få några minuter att presentera era partiers syn på transportnäringen och hållbara frågor. Vi kan börja med Stina Bergström. Varsågod. Mm, tack så mycket. Jag heter alltså Stina Bergström och är trafikpolitisk talesperson för Miljöpartiet och sitter i riksdagens trafikutskott. Jag är riksdagsledamot från Värmland. Igår hade vi en jättestor översvämning i Värmland i Kristinehamn. Så varken järnvägen eller vägen gick att ta sig fram på igår. Och idag fick jag åka ersättningsbuss på vägen. För bussen kunde ta sig fram. Lite grann där är väl Miljöpartiets avstamp också när det gäller trafikpolitiken. För vi ser ju nu effekterna av klimatförändringarna. De kommer mer och mer till Sverige med torka, med bränder, med översvämningar. Och vi vet ju att stor del av våra koldioxidutsläpp kommer från transportsektorn. 34% av våra inhemska utsläpp i Sverige kommer från transportsektorn. Och där är det då 94% som kommer från vägtrafiken. Så det är ju jätteviktigt att vi ser till att klimatanpassa, att göra våra transporter mer hållbara. Och det är någonting som vi har jobbat med mycket, som jag har fått förmånen att jobba de här 4 åren. Med att se hur vi kan ha politiska styrmedel för att hjälpa åkeribranschen att jobba mot hållbarhet och klimatanpassning. Och det vet jag att du kommer att prata mer om, så att jag kanske ska stanna där. Ja, men tack. Det där är ju en jätteintressant fråga, brytningen här mellan företag och politik. Och det ska vi absolut återkomma till. Men då ger jag ordet till dig, Irene Oskarsson. Hur ser ni på transportnäringen? Tack. Och jag får väl säga, skönt att få vara hemma en dag också. Jag har 2 mil hit idag. Jag sitter och arbetar i normala fall i riksdagen i miljö- och jordbruksutskottet. Jag har varit ersättare i trafikutskottet tidigare. Men när man är från detta län så är det väl så att Jönköpings län är logistikens mecka i Sverige, tror jag vågar säga. Var här om veckan på ett av era medlemsföretag och lyssnade på hur man ser på det här. Och det som är viktigt för oss är väl att konstatera åkeribranschen är företagande. Ett företagande behöver långsiktiga spelregler, behöver tydlighet, behöver support. För det är ni som gör jobbet, det gör inte vi. Det som är viktigt för oss som kristdemokrater är ju just det då. Hur ser vi på regelverk? Hur jobbar vi för att skapa så mycket likvärdiga villkor som möjligt? Det har vi bidragit med i det arbete som alliansregeringen har bedrivit de här 8 åren. Och det räknar vi med att få fortsätta med. Jag tycker också att man ska se att näringen själv, alltså åkarna själva, har gjort väldigt mycket i att förändra sitt beteende. Jag kom precis när föregående seminarium höll på att ta slut här och konstaterade att det görs jättemycket från näringens sida själva som vi behöver supporta för att ska hela Sverige kunna leva behöver vi landsvägstransporter. Mm. Tackar. Vi är ju helt eniga på den frågan. Om hela Sverige ska leva behövs det landsvägstransporter. Jag tänkte ställa frågan hur ni ser på själva branschen. Om jag säger att vägtransporter i Sverige är
trafiksäkra, klimatsmarta och drivs av ansvarstagande företag. Håller ni med om den bilden av svensk transportnäring? Ja, det gör jag. Ja. Men i mitt huvud så är det två bilder som tickar fram när du säger åkeri. Ja. Och det är, för att inte nämna några, men det finns ju gula och det finns vita bilar. Och de finns gröna bilar. Och då, alltså det är de här tre stora företagen jag ser framför mig. Plus att jag ser gamle grusjon framför mig. Alltså han som kör grusbilen hemma, vars son nu har tagit över och fortfarande kör grusbilen. Och jag tror att alla de här utifrån sina förutsättningar vill vara precis det du säger. Men det är en jätteskillnad på de här företagen. Och det tror jag vi inte alltid reflekterar över som politiker. Åtminstone har jag fått lära mig den läxan den hårda vägen. Ja, den där frågan vill jag absolut komma tillbaka till. Men jag vill låta Stina reagera på det här påståendet också. Att... Ja, jag hakar nog på lite där och säger ja och nej. För det är så stor skillnad. När jag ligger mycket ute på vägarna och kör. Och när jag ligger och kör i 90 på den smala vägen hemma och blir omkörd av en långtradare som kör 110, då tänker inte jag trafiksäkert. På samma sätt så tänker jag kanske inte klimatsmart när jag ser lastbilar som är halvfulla när de kör på vägarna. Och å andra sidan idag... Och jag träffade ett litet åkeri här i närheten som berättade om hur de jobbar med sitt miljöarbete, med sitt trafiksäkerhetsarbete och inte minst med sitt arbetsmiljöarbete. Och jag blir jätteimponerad och känner att de historierna finns också, det möter jag också när jag är ute och pratar med folk i branschen. Jag tycker att det är jätteintressant att ni tar upp det här med åkarna, hur de själva arbetar med trafiksäkerhet och miljöfrågor och hållbara lösningar. Men då vill jag också understryka att det här är ju investeringar både i tid och pengar att köpa klimatsmarta bilar och att arbeta systematiskt med trafiksäkerhet. Och då vill jag, om jag säger så här, att våran bransch är ju väldigt hårt utmanad av illegala aktörer. Och det är klart att då pressas priserna och det gör att det är väldigt svårt. Alltså det är ju en sak att vilja leverera de här trafiksäkra, klimatsmarta och ansvarsfulla transporterna. Men det är klart att i ett hårt pressat läge så kan det vara svårt. Och min fråga till er då, för jag hör att vi är överens på pappret, men den verkligheten som vi lever i är ju också att det är möjligt att reglerna är okej, men de efterlevs inte i för liten utsträckning kan man säga. Har ni någon reflektion kring myndigheternas sätt att följa reglerna? Och i klarspråk handlar detta om, har polisen och Transportstyrelsen tillräckliga resurser att upprätthålla de regler som finns? Ja, jag kan ju börja och konstatera att vad vi var ute på detta åkeri och började vår valrörelse med faktiskt för någon vecka, 14 dagar sedan är det väl snart, var just det att vi som kristdemokrater ser att vi måste göra mer. Regeringen är på rätt väg, men vi måste göra mer. Vi behöver få till klampning till exempel som är på riktigt, om jag uttrycker mig så. Jag tycker det är lovvärt det som kom igår om där du har, nu tappar jag ju begreppet för det bara för vägtull, som gäller även de som har en annan registreringsskylt än den svenska. Polisen behöver nog mer resurser, men jag tror snarare så här också att polisen, och inte minst har jag utifrån diskuterat det här med poliser som har andra roller de senaste dagarna, polisen behöver bli effektivare på att göra det de ska och ta in den expertkompetens som behövs. Jag tror att det är nämligen så här att det inte är säkert att det är polisen som polis som gör det, men polisen måste ha möjlighet att ha resurser nog att ta in de här kontrollanterna som faktiskt förstår hur man kontrollerar en sån där. Därför att det är att kontrollera en datastruktur för att vara säker på vad man kör, hur man har kört. Det är också jätteväsentligt att vi blir bättre på att se till att man följer upp de körjournaler som faktiskt finns. Ni kallar ju det någonting annat nu, men jag använder begreppet körjournal. Ja. Stina? Till skillnad mot Irene så är jag inte nöjd med regeringens förslag på klampning. Jag tycker det är alldeles för tandlöst. Vi skulle ha behövt ett regelverk som sa att man får klampa en långtradare ända tills böterna är betalda, inte en tidsmässig. Vi skulle behövt ett regelverk som tillåter inte bara, alltså, tvärtom, att polisen själv kan bestämma, ta ett beslut om klampning och också annan personal. Alltså, vi kan tänka oss att man kan, alltså det kanske inte är rätt
använda polisresurser just till det här. Det kan vara annan firma eller någon som genomför de här. Och det är också viktigt att man har en ordentlig sanktionsavgift. Det måste ju vara kännbart när man blir klampad och får betala. Så det inte är någonting som man kan lägga in i budgeten, så att säga, att man ska bli det. Sen när det gäller vägtullar har vi också haft en stor diskussion i riksdagen om huruvida det ska gälla utländska lastbilar eller inte. Vi fick ju driva hårt på för att få in det när det gällde till exempel broarna i Sundsvall och Motala och också trängselskatten i Göteborg och Stockholm. Nu har man snabbat upp det arbetet och det är bra. Men det skulle gått ännu fortare, tycker jag egentligen. Och sen är det ju så när det gäller att hålla koll på fordonen, så har vi ju tekniken framme. Alltså det är ju också en sak. Vi skulle kunna ha transpondrar på alla lastbilar och ställa krav på det. Också krav på att sätta upp den tekniska utrustningen längs våra vägar, som man lätt kan läsa av och också följa upp när man ser att någon bryter mot reglerna. Tack. Irene, du hade en liten kommentar här. En liten kommentar. Det jag sa, som kristdemokrat så är jag inte helt nöjd, men regeringen är på rätt väg. Vi ser också gärna att man kan behålla de här bilarna klampade längre, eller att man snarare kan driva in böterna mer effektivt. För jag tror också, även om Stina kan ha rätt i vad det är summan på den, men det som är mest kännbart för de här, det är inte böten i sig, det är att det man har där bak i lasten inte kommer fram på den tid som är sagd. Och då kommer du in på nästa del också, det är ju hur ser man till att de som kör de här bilarna verkligen kontrolleras, så att de har en säker arbetsmiljö. För lite grann det Stina var inne på, när man blir omkörd av de här 120 kilometrarna eller 110 kilometrarna beroende på vilken väg man är, så kan man ju också konstatera att det finns förmodligen ett skäl till att man gör det här. Man har alltså så små marginaler. Absolut, helt sant. Jag tänker, jag hakar på lite, Stina börjar prata om vägtullar och då så tänker jag överhuvudtaget avgifter att köra på vägar. Skulle vi kunna få höra er syn på kilometerskatt eller vägslitageavgift eller vad det kan handla om? Ska vi ge ordet till Stina först? Ja, vi tycker ju att det idag inte är ett rättvist system som vi har med vignettskatten, där man betalar över tid. Där vi också ser att det är framförallt svenska åkare som får betala det, utländska åkare betalar inte. Det är också de svenska åkarna som betalar skatter, fordonsskatter, koldioxidskatt i Sverige. Men vi har inte någon skatt på vägslitaget och bullret. Och där ser vi att vi vill ha en rättvis skatt som omfattar både svenska och utländska åkare, som är avståndsbaserad, som är kilometerbaserad och som också ska vara differentierad utifrån olika vägar, klass, miljöklass på bilarna. Så vi vill se en sån kilometerskatt. Det är samma förslag som vi driver S och V och MP. Ja. Och vi hoppas att det ska komma på plats. Det är ju också samma system som finns nere i många länder i Europa. Tekniken finns, politiska viljan saknas nu så länge från vissa håll. Men det här är ju ett förslag som vi var överens om i klimatberedningen som satt 2008-2009 med representanter för alla partier som en klimatåtgärd. Ja, Irene, hur låter det här? Låter inte det här bra? Jag tror inte att det är rätt väg att gå. Och lite grann utifrån just att, som jag sa, hela Sverige ska leva. Jag ser inte att våra företagare är betjänta av mer beskattning. Snarare stimulanser, och då är det långsiktighet på andra sätt för att våga investera i andra drivmedel. Och det har hänt väldigt mycket på den sidan. Och då är det också det viktiga här, tycker jag, att vi får en bättre uppföljning på det du var inne på tidigare. Hur stävjar vi de som inte följer vårt EU-gemensamma regelverk? Därför att transporterna slutar oftast inte i Skåne. Och samtidigt så är det så att mycket av det jag jobbar med till vardags mer är frågor som rör transporter enkom inom Sverige. Och då ser jag inte att vi skulle vara bekänta av ytterligare beskattning på dem. Så att, nej. Får vi vara kvar som regeringskonstellation så blir det ingen kilometerskatt. Men låt mig ändå ställa den här frågan. Alltså, det som Stina säger, det är lite si och så med betalning av vignettsystemet. Och också vad gäller koldioxidskatten så kommer utländska förare undan. Skulle inte en kilometerskatt öka rättvisan mellan svenska och utländska åkerier, Irene? Nej, därför att det belastar svenska åkerier ytterligare, och det ser inte jag som lösningen, utan det är snarare så att vi måste se till att vi gemensamt på europeisk nivå följer de gemensamma regelverk vi har. Och då ska våra åkare och de transporter, jag kan ju bara se på den mjölknäring som jag ligger närmare, till exempel.
Men Stina, ja. Vad säger du om det? Precis den här beskattningen, då kan väl kanske kännas bra att beskatta ett utländskt företag, men om man då också samtidigt ökar beskattning på svenska företag, både möjligen åkerier men framförallt exportindustrin, är det ett steg i rätt riktning? Ja, men som det systemet vi har idag är ju orättvist. Jag menar, idag är det svensk åkeribranschen och alla vi skattebetalare som betalar för slitaget på vägarna. De pengarna kommer ju någonstans ifrån. Man har ju gjort mätningar, någonstans mellan 20-40% av de lastbilarna som går på våra vägar kommer utifrån och betalar alltså ingenting. Vi tycker det är ett bättre, rättvisare system att lägga skatten på alla. Sen får man ju justera det. Men med ett sådant system så försvinner ju vignettavgiften. Man kan inte ha båda två. Det finns ingen anledning att ha heller. Man lägger det på de vägar också där man ser att det går mycket trafik och där det inte finns några alternativ heller. För det är ju också en bit i det här. Det vet jag att vi ska ju prata om vägtrafik nu. Men vi i Miljöpartiet tycker att vi måste ju kombinera våra olika transportslag så att vi alltid använder det klimatsmartaste, det som är bäst. Går det en järnväg så ska man köra på järnvägen om det fungerar. Vi måste använda vår sjöfart mycket mer än vad vi gör idag. Både insjöfart och närsjöfart. Därför att det är både energieffektivare och klimatsmart. Men hur som helst, vi ser att det finns stora fördelar med att införa kilometerskatten. Och att man också då kan få en bättre kontroll på hur fordonen går. Både vad det gäller svartåkare och också de som bryter mot cabotageregler och så. Det blir mycket lättare att kontrollera. Vi får ett schysstare system. Mer fair transport. Vill du kommentera det? Alltså, jag kan väl bara konstatera och leta efter nu, men jag har inte siffran riktigt klar. Men de allra största mängden transporter är ju faktiskt inom svenska och ganska förhållandevis korta transporter. Det är ju inte Stockholm, Hamburg, Italien, utan det är Stockholm, Jönköping, ja, Göteborg. Du söker siffran ungefär 80% är kortare än 300 kilometer. Ja, och det var 30 mil jag hade letat efter. Alltså det är ju det som vi också gör, tycker jag. Att det här är att nej, vi ska se till att vi blir bättre på, och där har vi mer att göra. Det kan ju ge Stina rätt i att som alliansregering har vi kommit en bra bit, men det finns mer att göra för att faktiskt få efterlevnaden. Och då handlar det om både vad vi kör med och hur vi kör, men det är också framförallt hur vi kör, det vill säga vad har de som kör för villkor och hur kontrollerar vi det? Det kan man undra. Hörru ni, vi har ju två riksdagspolitiker här, Stina Oskarsson. Nej, förlåt. Nu la du ihop oss. Stina Bergström från Miljöpartiet och Irene Oskarsson från Kristdemokraterna. Och det är 3 veckor kvar till valet. Och om ni har någon fråga så går det alldeles utmärkt att ställa en fråga. Det kommer fråga direkt. Varsågod Thomas, du har en fråga här. Ja, jag har en fråga angående polisens specialkompetens. Är det någonting som de kanske borde lära sig i vårat län, så är det nog polska och tjetjenska. För det är väl det språket de får prata med lastbilschaufförer i fortsättningen om det ska vara någon de pratar med. Men vad tänker du då? Vad är själva, tycker du att det är ett problem att man inte kan förstå språket, eller är det något annat problem du egentligen är ute efter? Ja, det är ju all trafik som egentligen, det är ju utlandstrafiken. Tar vi bort alla timmerbilar som går till Mönsterås bruk genom Kalmar län, så finns det ju snart ingen svensker kvar överhuvudtaget. Ja. Hur reagerar ni på det? Har ni någon kommentar till detta? Det har ni något att ta tag i, men det har ni inte brytter om, för det är alldeles för obekvämt emot de stora industrin som använder sig av de här billiga transporterna. Men då vill jag inte riktigt hålla med dig, för att vi bryr oss mycket om det. Vi ser det som ett stort problem med den också sociala problemen som är för många av de här chaufförerna med hur de lever och de avtal de har. Att de tvingas bli egna företagare, skaffa sig F-skattesedlar, förutsättas betala alla sina sociala avgifter och pensioner och allting själva, vilket de inte har råd att göra med de lönerna som de får. Vi har sagt i riksdagen att vi vill se ett förslag på en motsvarande modell som man har i Holland. Där man alltså säger att man ska ha egenanställda chaufförer på företagen som alltså då har svenska löner och svenska villkor, sociala förmåner och allting. Att vi tittar om vi kan införa ett sådant regelverk i Sverige också. Det har man haft i Holland i rätt många år och det har fungerat bra. Irene? Alltså det du säger är ju allvar i, och det jag inledde med att säga också, det är ju att polisen behöver bli bättre rustade i att göra de tekniska kontrollerna och kontrollerna av så att säga
den som kör också, att det har hanterats på rätt sätt. Då kan språket vara en, men det tror jag är den minsta frågan för dem ändå att kunna lösa, utan det är de här andra delarna de behöver förstärkning på. Sen när det gäller hur företagen upphandlar de här transporterna, så är det ju också där så att det finns regelverk som ska följas och de uppgörelser som är gjorda. Och jag tror inget större företag med ett renommé vill hamna i media med annat med de här bilderna och så. Så att där finns ju ett tryck från flera håll, men vad vi ska göra är ju att verkligen se till att efterlevnaden följs. Och där behöver polisen mer kompetens i de tekniska delarna i det här, för det har jag ju förstått att där brister det. Och det är också något som jag hoppas, utifrån att vi nu får en ny struktur på polismyndigheten efter årsskiftet, att det kan bli bättre fokus och en bättre fördelning över landet. Var gör de här mest nytta, och att de blir mer rörliga än vad de har varit. För jag kan ju konstatera att, som du säger, det finns ju tre län i närområdet här där det har varit väldigt olika hur mycket de har gjort och när. Om jag får, med risk för att bli lite för detaljerad, så skulle jag ändå vilja ställa den här frågan, hänga kvar vid just antalet trafikpoliser och antalet kontroller. Om jag har förstått saken rätt, så har Sverige aldrig haft fler poliser än vad vi har just nu. Och jag hör politiker från alla politiska partier säga att det ska satsas mer på trafikkontroller. Men jag tror ju inte att det kommer att uppstå fler poliser, utan det är ju på något sätt styrningen av polisen som inte fungerar. Eller tänker ni sätta resurser till fler poliser? Ja, Irene. Det var det jag lite snyggt försökte säga, att jag hoppas på en ny polismyndighet, nämligen en rikspolis, där man kan kanalisera de här resurserna bättre än vad man har gjort nu. Och där vi också politiskt sänder signalen att det här är viktigt. Vi har mycket krav på polisen, men det här är viktigt. Och en del, vi kan raljera över PIN-statistik ibland, men ibland är det ett bra sätt att mäta att saker faktiskt blir gjorda. Alkoholkontroller är en sån sak också. Det som jag har lärt mig de senaste veckorna är ju också att polisen måste kunna få ta in de som har kompetens på de här maskinerna. Jag förväntar mig inte att poliser ska kunna tekniken. Några kanske ska kunna det, men inte i den utsträckning som skulle behövas för att göra detta. Men att man hittar strukturer där man får ta in besiktningsmän, kvinnor som kan det här. Där tror jag vi kan göra mer. Och vi har som parti sagt att det här måste vara en tydlig signal in i den nya polisorganisationen. Mm. Stina, hur tänker du? Ska du tillsätta fler poliser? Alltså, som jag sa förut i mitt inlägg om klampning där, så ser vi ju att det kanske inte behöver vara poliser som gör dem, utan att man kan tänka sig att det är annan personal och att det ska gå enklare och snabbare och göra påföljder på de lastbilarna som man ser inte uppfyller regelverket och så. Men det finns ju många andra saker, vi har ju pratat om det, att man märker lastbilarna, så att man sätter transpondrar på dem, att man via en GPS ser att den där lastbilen betalar för sig, att de inte bryter mot cabotageregler. Och ja, och då kan man ju också se hur lastbilen är registrerad och om det är, för det är ju ändå så att många av de här som åker på våra vägar bryter inte mot någon lag, och det handlar om lönedumpning, och då måste vi göra något annat. Då kan ju inte polisen göra någonting, alltså då måste det ju vara ett lagbrott. Mm. Och det, där måste vi jobba med andra saker. Ja. Tack. Hörrni, vi börjar tiden lider mot sitt slut. Men jag tänker, är det någon ytterligare fråga som vi vill ställa? Ja, absolut. Varsågod. Vänta på en mikrofon. Ja, du sa någonting om det här om små och stora företag. Du kan åka och titta på Volvos parkering, Ikeas parkering, och du kan titta på Scanias parkering och kolla vad det är för bilar som står där. Det är ju inte några svenskar kvar längre. Det är ju bara utländska bilar i princip alltihopa. Mm. Har ni någon kommentar till att vi har fått flera? Ja, där har ni något att göra alltså. Ja. Men ni gör ju ingenting åt det. Åkare är ju frustrerade på våra politiska partier som ingenting gör åt saker och ting. Pratar om det, gör de, men de gör ingenting. Nej. Tack, men då är den frågan vi säger. Tycker ni att det är ett problem att det finns mycket utländska bilar på svenska vägar? Är det problemet? Eller vad är problemet? Problemet är väl när det blir så att de kör på ett annat regelverk än vad vi kör på som svenska åkare. Eller ni kör på, ska jag snarare säga. För saken är väl den, det är därför jag trycker på att det viktiga är nu att vi får resurserna på ett sånt sätt så att vi kan öka kontrollen på detta. För jag kan inte se att nej, det ska bara vara svenska åkare i Sverige, men svenska åkare ska ha samma förutsättningar som den andra åkaren har, land och okänt så att säga. Och idag är både fakta och upplevelse nog den att så är inte fallet. Mm.
Stina, hur ser du på saken? Nej, men jag håller också med. Alltså, problemet är ju inte att det är en polsk chaufför eller en tysk chaufför eller vem det är som kör bilen. Utan problemet är att det inte är en schysst transport. Och det är ju det vi måste jobba på det. Den som sitter och kör bilen ska ha lika mycket betalt oavsett var man kommer ifrån. Och ha samma sociala förmåner, samma regler kring vilotider och det. Och där har vi ju också när du pratar, det är ju intressant det där att stora företag, att vi har den här långa kedjan av hur man beställer transporter så alla någonstans frikänner sig från ansvar. Därför tycker jag det här arbetet med Fair Transport som ni har dragit igång, det är jättebra. Alltså det är att man också tittar på beställaransvaret. Ja, tackar. Vi närmar oss slutet för det här seminariet. Vi närmar oss också ett val. Och då tänker jag att ni får ett par minuter att värva några röster här från Elmia Lastbil. Ska vi omvända ordning? Vi börjar med Irene. Varsågod. Ja, det som för mig är viktigt och som för Kristdemokraterna är centralt är att se att det är företagare som bygger Sveriges förutsättningar. Det betyder att företagare måste ha långsiktiga villkor. Gäller det er bransch så måste vi se till att bli tydliga på vilka strukturer gäller för drivmedelsbeskattning, för drivmedel. Hur gör vi det enklare att vara företagare generellt? Att se till att vi behåller de lägre arbetsgivaravgifter för yngre för att ni ska få in unga medarbetare i branschen. Att vi ser till att företagande är någonting som man kan vara stolt över och som man hittar förutsättningar för. Jag tror också att det är centralt att vi jobbar mer med forskning och utvecklingsresurserna på det jag lyssnade på precis när jag kom in här innan. Hur vi blir smartare och bättre på att transportera saker i Sverige. Därför att i grunden för mig är det ni som är en av dem som ser till att hela Sverige kan leva och det måste få fortsätta. Tack så mycket. Stina Bergström, Miljöpartiet. Tack ska du ha. Ja, för Miljöpartiet så är ju klimatfrågan den stora ödesfrågan. Liksom för alla av oss. Det är någonting vi måste lösa tillsammans. Vi ser att det är viktigt att vi som inom politiken hjälper branschen och har riktiga styrmedel som ser till att de miljöbättre bränslena alltid är de billigaste. Och det handlar ju om koldioxidbeskattning, energibeskattning, att vi måste få ett bättre system på plats där. Det handlar också om, vilket vi i Miljöpartiet vill se, stöd till infrastrukturen, alltså stöd till pumpar, laddstolpar. Nu börjar det komma elfordon också till landet. Vi ser också att det kan vara dyrt att köpa en energibättre lastbil. Vi ser gärna att man tittar på ett motsvarande system som man nu diskuterar för privatbilar, alltså ett bonus-malus-system. Som gör att man kan få ett bidrag när man köper en miljöbättre lastbil och motsvarande avgift om man köper en miljösämre lastbil. När det gäller företagarpolitik som jag har pratat lite om, fast jag tycker det är jätteviktigt som landsbygdsbo och småföretagare, fullt med småföretagare omkring mig, så vill ju vi se en generell arbetsgivarnedsättning som ju gynnar då också framförallt mindre företag med färre anställda. Vi vill se ett minskat regelkrångel. Vi hade en uppgörelse med Alliansen som sa att vi skulle minska regelkrånglet för företagen och vi har inte nått, nej, jag överdriver inte med att säga att vi inte har nått fram i den uppgörelsen och det vill vi snabba upp det arbetet. Och vi ser också att en sån sak som sjuklönansvaret för mindre företag kan vara väldigt betungande och där tycker vi att man ska lyfta över det till Försäkringskassan istället. Tusen tack för att ni kom hit och tusen tack för ert engagemang och då tänker jag önskar er lycka till och jag hoppas att ni kan övertyga era partier att driva de här frågorna och jag önskar er båda lycka till i valet. Tack för att ni kom hit. Tack.